Du kom lite hastigt där. Vem är han? Jag känner honom inte. Känner du honom? Är du säker på att det är rätta den? Jag är säker på det. När min flicka gifter sig så ska du vara med den rätta. Mm. Vad har hänt med Paul? Så. Inte stanna. Nu ska vi visa de här norskarna. Jag älskar dig, pappa. Sida. Brudgummen ska stå närmast. Det är jag som är brudgummen. Förlåt? Det är jag som är brudgummen. Är det honom hon ska gifta sig med? Mm-hmm.